Välkomna till en ny video här på min kanal. Som ni ser så cyklar jag ut just nu, och om det är ganska ljust så är det för att, ja, kolla. Jag är precis på väg ifrån Matilda. Jag har lekt med henne idag. Alltså, och så, om ni vet, där är konsten där borta. Så, ni vet. Och den här kommer jag lägga ut. Faktiskt så tänkte jag... Nej, det där behöver ni inte veta. Oj, det är för hemligt. Så det där döda med det. Och... Jävlar vad fort. Om ni vet så håller jag med en hand. Just nu. Nej, det gör jag inte. Oj, kolla, där var en fågel. Kolla, där flög. Nu såg jag inte, det finns inte på mig. Så ser utsikten ut. Ni får ringa med, alltså. Vet du vad jag tänker göra? Jag tänker klippa tills... Alltså jag tänker... ni kommer inte få se mig. Tills... Vet du? Alltså jag vet inte om man klipper. Fast... Jag tänkte att du skulle spela. Tänkte jag. Och som ni vet så har den här gjort video. Fast då klipper jag dem precis fram. Den är din. Nej, jag ska inte klippa, jag lovar. Ja, nu ska jag inte klippa. Det här var bara fick ett typ. Så den här videon kommer vara väldigt kort. Så syns vi nästa gång.